Jag heter Charlie. Jag är 33 år gammal. Jag jobbar på Löddeplåt i Malmö som byggnadsplåtslagare. En vanlig dag för en plåtslagare ser väldigt olika ut. Antagligen är vi ute på byggarbetsplatsen och monterar. Eller så är vi inne på verkstaden och tillverkar. Vi börjar vanligtvis klockan 7 på morgonen och slutar klockan 4. I början på ett projekt så har vi ofta ett möte med kund där vi går igenom olika frågeställningar vi har på ritningen. Sen går vi vidare in på vår verkstad, tillverkar fram olika plåtar som vi behöver. Sen åker vi vidare ut på arbetsplatsen och monterar. Kör. Yep. Givetvis så finns det många montage som kan vara lite komplicerade. Vissa plåtar som är lite problematiska att montera. På en taktäckning till exempel kan det vara lite olika hinder på taket som vi måste kringklä och lite sådana saker som kan vara lite pilligt. Men det löser vi. Det bästa med att vara plåtslagare det är att man får jobba med händerna. Och man får väldigt fria dagar. Man får planera själv vad man ska göra och styra helt enkelt sitt arbete. Som byggnadsplåtslagare är en viktig egenskap att man är noggrann. För vi jobbar väldigt mycket med millimetermått och små detaljer. En annan bra egenskap är viljan att lära sig. För du blir aldrig fullärd som plåtslagare. Vi jobbar ofta två och två. Eftersom de arbetsmomenten vi gör kräver två personer. Det är viktigt att man har en sammansvetsad personkemi. Ja, då kommer man väldigt långt helt enkelt. Man måste tänka på säkerheten eftersom vi jobbar på höga höjder. Ofta har vi byggnadsställning runt huset, men annars får vi använda livlina. Under min utbildning fick jag chansen att testa på plåtslagaryrket. Jag tyckte det var jätteroligt eftersom man får jobba självständigt och man får jobba med mycket noggrannhet och små detaljer. Och eftersom min farfar jobbar som plåtslagare så följde mig klockrent helt enkelt. Den utbildningen jag gick var vuxenutbildning, Lernia, 42 veckor. Där jag fick chansen att testa på de flesta byggyrkena. Och jag valde plåtslageri helt enkelt för jag tyckte det var det som intresserade mig mest. Innan jag blev plåtslagare så hade jag väl bilden av att man låg på ett plåttak och bankade hela dagarna. Men den bilden har jag ändrat nu för att vi har väldigt brett arbetsområde. Vi pratar med olika beställare, vi kollar ritningar, vi tillverkar plåt och beställer och jättemycket mer. Det bästa som hänt på jobbet är när jag fick en ny kollega som jag trivs väldigt bra med. Vi klickar väldigt bra, vi har ett väldigt bra samarbete och det är faktiskt väldigt roligt att gå till jobbet numera. Om 5 år jobbar jag fortfarande kvar på Löddeplåt eftersom jag trivs väldigt bra. Men jag kommer sakta men säkert ta steget in till kontoret och jobba som arbetsledare.